Hörs ljudet in i sjön? Jajamän. Jag står för varenda ord jag säger på matcherna. Var är bollen? Nu har de bytt boll helt plötsligt. Där hade de inte nyss. Jo, men där är den som de egentligen spelar med. Nästa match måste du filma. Det är ett brett tänkt, Fredrik! Bra! Bra, Karlsson! Oj, vilken händelse. Det var ju fan frilägesutvisning. Har de sånt i... Nej, tror inte att det är så himla svårt. De har i alla fall inte offside och sånt, så det är... Dra till nu. Akta ängen. Var beredd nu, Amelia. Vad heter du? Hanna? Killa? Vad heter du egentligen? Oh! Vilken dotter är det som är... Matilda. Ja. Jag kan inte filma det på er än. Fast jag vet att Hanna har ritat en teckning mot en. Ett lite mindre mål. Ja. Sju man mål. På andra sidan än det här målet. Ja, men det tror jag inte. Det tror jag är ganska tuff den här killen. Kan vinna med 1-0 också. Då kan man ha kvar 10 minuter. Nej, de spelar bara 18. De spelar bara 18 i första. Jaha, vad brukar du ha 2x20 eller? Ja. Jag har ju tiden som rullar, så 18,5 spelar den första. Men det är långt till Erik Farmarsen. Om de ska spela fullt ut så är det 6,5. Och då blir det jävligt bråttom för mig i den här bussen. Ha det lugnt, Kim. Ja, så det är lite för mycket fladdrig med fötterna. Hörnat. Nu kan vi ligga risigt till, Matilda. Fint. Men han har fel, tycker jag. Byte på vänster! Nej, men
Kim, dribbla inte för mycket. Nej, det är synd! Kims första mål hittills. Snyggt spelat Martin och Kim! Kim har faktiskt gjort en ganska bra match. För han brukar fladdra på mycket. Grattis! Det var ett år sedan jag gjorde mål. Tre och en halv kvar. Sen måste vi dra fort som fan om vi ska hinna med bussen. Bra gubbar! Lugn, lugn! Inte vidare förbi! Jag är så irriterad med på bussarna mellan Vallentuna och Väsby. Så jävla dåliga. Nu var det lite för lätt. Jag har det på film. Jag har sagt att det här laget får samla ihop till en 50-årspresent, en riktig filmkamera åt mig när jag fyller 50. Tror de gör det? Ja. Tror inte jag. Så jag får behålla den här jävla tunga kameran. Oj, ljusspark. Oj, tur. Ja, skulle jag gjort mål där. Jag hade ju bara att peta in den. Oh, vad bra. Ja, det är bra. Två minuter kvar. Jag kommer. Jag tänker att det ska vara så svårt då. Jag spelar fotboll också. Jag var ju inte någon världsbäst precis. Men jag kände det. Jag latchade lite med Kim här när jag kom tidigt. Jag kände att man har inget tillslag överhuvudtaget på bollen längre. Efter ett tag så började det som komma. Och spelar man korpen en gång i veckan och aldrig tränar så är det väl så. En och en halv. Oj, oh, bra. Ja, det är synd för Karlsson. Jag har inte så mycket tid på att vänta dem. Man kommer aldrig om. Två minuter kvar. Nej, men för mig är det 30 sekunder, 30, 42 sekunder kvar nu.